Idag är det en gammal skola som också har varit en anstalt. Mm. Så den är häftig. Vi har redan hört lite ljud och någon dörr som har knarrat och så. Ja. Så när vi satt ljussensorer i varje fönster hela korridoren. Så går någon här, kommer det lysa upp liksom. Korridoren är släckt. Spring gärna i korridoren, då kommer det lysa lampor också. Åh, oh, det löser. Tack så mycket. Wow. Tack. Den var sjukt löst. Du är jätteduktig som tänder lampa. Ser du något i varmkorn? Nej, ingenting. Kan du gå fram till den där lampan igen då? Den första som du tänder. Kan du göra det enkelt? Gå förbi den. Här är det också. Det är typ första, ja. Det har hänt någon gång innan. Ja, de där är jättesällan. Ja, det är ju... Och det var ju på att jag sa ju till, gå där. Ja. Och det bara pang. Sjukt. Ja, vill du att vi går ut i rummet så kan du gå när vi inte står och tittar? Så får du gå, jag går ut där. Nu var det, eller var det vi eller? Tänder den? Ja. Är vi? Här? Gå ut därifrån, ja. Vi går ut. Kan det vara det? Men den första, då var jag i rummet när den tändes. Ja, du var ju här inne. Ja. Om vi går ut här. Nej. Nej, den tänds inte. Ja, tack så mycket. Du vi såg att du var här igen då. För den tänds inte. Nej. Hur nära måste du gå för att du ska tända? Stanna. Där borta. Här. Ja. Men här har vi inte varit. Nej. Du stod ju... Jävlar. Ja, men vi går ur rummet så kan vi få tända nästa lampa då. Lysningar som fan. Det där var häftigt. Två gånger. Ja. På kommando så. Har han tänt nästa? Nej. Ja, du ser. Jag ser ut lite. Ja, det är två gånger på kommando. Ja. Så jag gick ju fram ganska långt. Vi avvaktar lite nu och ser om han tänder någon annan. Kan du tända lampan igen där ute? Nu är vi inte där. En tredje gång. Det var häftigt faktiskt. Du kom in till rummet här där vi är. Kom in här. Vad fan? Ja, men där måste... Nej, det är nog jag. Det där måste vara du. Det är nog jag. Den står du kanske. Oh, nu! Ja. Nu! Tack så mycket. Tack så mycket. Han är här. Kom dit med MF så kollar ni lite runt där han var typ. Vi gör det här. Flytta den här. Den är där någonstans. Börja den där pipan nu samtidigt som... Nu ställer vi oss här i lite hörnet tills den släcks då.